Björn och Linda, är det ni som är den vinnande postkodexpeditionen? We are going to Australia! Vinnarna i postkodexpeditionen 2016 fortsätter sin resa i Australien. Nu väntar ett besök i världsarvet The Daintree Rainforest, världens äldsta regnskog. So I have a few things on the track. We might see a bird up here, a turkey. Oh. We may see a lizard or a snake. Idag ska vi få en guidad tur i regnskogen. Is it blood in it? No blood, sawdust. Eat the wood. How do I know that when it's done? Well, it's got to be crispy. Turn it around like a rotisserie. Yeah, yeah, yeah. That's it. Tuck. Yep. You just chew it. Mm. Tastes all right? It's nice. Yeah, though. It was nice. Promise smakar one. Som en nöt ungefär. Is it a waterfall? Yes, yeah, a waterfall. Plötsligt så öppnade sig en härlig flod och klart vatten som var bland det härligaste jag har sett. Ska du bada? Jag kände att jag måste köra, så det är once in a lifetime. Så det som är galet när man hoppar i, det känns så otroligt rent vattnet. Det är helt galet. Och man kan dricka det. Sött och fint. Det är som det finaste kranvatten liksom. This is red cedar. Jag är så sjukt imponerad hur dedikerade människorna är här när det gäller att ta vara på naturen. De har verkligen smittat av sig och jag förstår hur viktigt det är att vi lämnar något bra efter oss och att vi är rädda om den här fantastiska miljön. Kolla vad stor den är. Nu sticker han. Är det?